Jag ska göra så här att jag ska bestämma koordinaterna för eventuella maximi och minimipunkter och bestäm karaktären. Jag börjar med att derivera funktionen och för att göra det här enkelt för mig så skriver jag om den här funktionen. X multiplicerat med kvadratroten ur X. X är detsamma som X upphöjt till 1. Och Kvadratroten ur X är detsamma som att multiplicera med X upphöjt till 0,5. Så det här betyder att x gånger kvadratroten ur x, det är detsamma som x upphöjt till 1,5 minus 3x. Och sen deriverar vi den här funktionen då, prim av x är lika med 1,5x. Minskar den med 1 så det blir det upphöjt till 0,5 minus 3. Och derivatan på x det är ju Derivatan på 3 x är ju 3. Sen ser det ut så här. Den här kan jag då skriva om som f' av x, en lika med och 1,5. Kan låta det stå 1,5 och så sen kvadratroten ur x minus 3. Sådär. Och nu sätter jag derivatan lika med 0. Så får jag 1,5 kvadratroten ur x minus 3 lika med 0 adderar 3 på båda sidor. Så får jag kvadratroten ur x gånger 1,5 sådär lika med plus 3. Och nu delar jag med 1,5 på båda sidor. Och när jag gör det så får jag att kvadratroten ur x är lika med 3 delat med 1,5. Det blir 2. Och så sen så tar jag och upphöjer båda sidorna till 2. Så får jag att x är lika med 4. Sådär. Så här får vi då. Eller x är lika med 4. Så då gör vi. Så här då att vi undersöker vilken typ av extrempunkt vi har här då. Sätter X där, en kolumn, en kolumn, en kolumn till. F prim för X, sätter fyra där och så sätter jag F av X under där här är ju derivatan 0. Så vi undersöker ett x-värde som är mindre än 4 och större än 4. Och ser derivatans värde. Så vi tar f prim. Vi kan använda oss av 0. Så får jag då 1,5 gånger kvadratroten ur 0 minus 3. Och det här blir minus 3. Så det är ett minustecken där. Och så kan vi ta 10 där. F prim 10. Så där. Eller eftersom jag ska ta kvadratroten ur det där så är det nog kanske enklare att ta kvadratroten ur 16. Så vi tar 16 för det är också större än 4. 1,5 gånger kvadratroten ur 16 minus 3. Det här då blir 1,5 gånger 4 minus 3. 1,5 gånger 4 det är 6 minus 3. Det är lika med 3 så där är det ett plustecken. Så där har vi avtagande, där är den växande så här har vi en minimipunkt. När x är 4 så jag tar och räknar ut vad funktionens värde blir då när x är 4. Så får jag 4 gånger kvadratroten ur 4 minus 3 gånger 4. Här, kvadratroten i 4 är 2, så jag får 4 multiplicerat med 2, minus 3 gånger 4. 4 gånger 2, det är 8, minus 12 där, så det där är minus 4, så det är minus 4 där. Så jag har en minimipunkt, och koordinaten är då 4 minus 4. Så svar. Jag har en mi, ni, mi, punkt. Och koordinaten är 4 minus 4. Sådär.